Sådär. Jag har godiset i en affär som kostar 6,90 kronor per hektar. Du ska räkna ut hur mycket godis du kan köpa för 20 kronor. Vilken av följande uträkningar väljer du? Ja, Om jag har 20 kronor så vill jag då ta och titta hur många hektar jag får. och Det får jag genom att ta den här summan som jag kan handla för och dela med hur mycket varje hekto kostar. Så 20 delat med 6,90. Det ger hur många hektar godis jag kan köpa. Alltså hur mycket godis jag kan köpa. Så det är det här alternativet. Det här första. Det, alla de här andra blir ju saker Men här så har vi hur mycket pengar jag har. Och här lägger jag till hur mycket ett hektar godis kostar. Och det betyder ju ingenting. Här tar jag då hur mycket pengar jag har och multiplicerar det med hur mycket ett hekto kostar av det här och Det betyder ingenting heller. Och här så har jag 20 kronor minus 6,90 Det här skulle kunna betyda någonting om man vill veta hur mycket pengar får jag tillbaks om jag köper ett hektogodis godis och betalar med en tjuga. Det kan ju den svara på. Och det här... 6,90 genom 20 det är ju då eh, hur mycket godiset kostar per hekto delat med de pengar man har. Och Det betyder ingenting heller om man räknar ut det. Så Det alternativ som vi ska välja det är det här 20 delat med 6,90. Alltså hur mycket pengar man har delat med vad en sak kostar eller vad ett hekto kostar eller vad det nu är för någonting man ska räkna.